Ja, det här är första gången ni är med på en Lucia-fotboll på Forshagaakademin. Hur tycker ni att det är så än så länge? Bra stämning. Bättre än jag trodde faktiskt. Vad ser ni om, vad tror ni om era chanser att gå vidare långt i den här turneringen? Hur känns det att vara tillbaka på en lusefotboll? Jätteroligt! Hej Fredrik, hur gick matchen? Vi spelade 0-0 mot Lärna. Okej, vad tyckte du om din egen insats? Den var väl okej. Vad tyckte ni om lärarlaget och vad de imponerade på er? Nej, de var sämre att vänta mig. Eller så var vi bättre. Okej. Har Ekis premiären avklarad? Hur slutar det? Jag tror vi 0-0 faktiskt. Det kändes väldigt... Det kändes som förra året. Vi började ett dåligt år för att ha för mig. Vad är det som inte funkar? Är vi inte samspelta eller? Ja, det är anfallet, försvar, målvakten och domaren.